Oh, oj, vad har hänt? Okej, okay. 23:33 är det sista för det här avsnittet då. 23:33 för 2b, 2bc, box. Och 24:33 för matte 2a, matte 2c är 23:25. Det kan vara krångligt för dem inte, för dig som inte läser 2c, därför du har inte gått igenom kvadratkomplettering. Det är den som jag skulle gå igenom nu. Men om du är intresserad av det, så jag gick igenom kvadratkomplettering faktiskt när jag gick igenom undergradsekvationer. Så gå tillbaka på mina genomgångar och kolla om du är intresserad av att lära dig kvadratkomplettering. Men annars så tittar vi på den här och den här. Och så kollar vi vad det innebär. Som jag sa, symmetrilinjen är den här också. X är lika med negativ p dividerat med 2. Så ser ni att det är redan 2 där. Och det finns 2 där. Ska vi titta på kvadratkomplettering nu då? Jag tar a här. Det är enklare. Och sen lägger jag kanske där utanför skärmen nu. Så att ni ser inte den mer. Jag ska bara tänka på det. Okej. Okay. A då. Kvadratkomplettering så här. Jag ska se till att den här blir vad heter den då? 0. Så får jag en ekvation så här. Ax upphöjt till 2 plus bx plus c är lika med 0. Och dividerar jag allt med a, därför jag vill inte ha a. Där. Så. Jag vill ha bara x senare. Så har jag a där. Så har jag x upphöjt till 2 plus b dividerat med ax. Jag vill skilja dem direkt nu, därför det är ett tal, det här är en variabel då. Plus c dividerat med a är lika med 0. Kvadratkomplettering betyder att den här kan inte vara en hel kvadrat. När jag ska faktorisera den här, det är inte en kvadrat då. Det kan hända att den här är en siffra som inte stämmer med den här, så det blir inte kvadrat. Så kvadratkomplettering betyder att jag ska skicka till högerled den här konstanten då, minus c, så får jag den där 0. Så har jag bara i den här sidan x upphöjt till 2, b dividerat med a, x är lika med negativ c dividerat med a. Och kvadratkomplettering säger så här att jag tar hälften av den här, alltså b dividerat med 2a, hälften av den, alltså b dividerat med a dividerat med 2 betyder det. Men ni vet att det finns ettan där, så har jag b dividerat med a, multiplicerar med en halv istället. Det är därför jag fick den här. Kanske jag kan flytta den sen. När jag ska göra b så flyttar jag den sen. Men ni förstår tanken där. Okej, okay. Och så jag skulle kvadratera den. Så. Och när jag har gjort det här, jag måste göra också, det här är en ekvation, så jag måste göra här också. Då blir det b 2a i kvadrat. Så. Och då, när jag har gjort den här nu då, så har jag perfekt kvadrat. Så tar jag bara roten ur det första. Och sen roten ur av det andra, av det sista. Så här b 2a plus. Och sen i kvadrat. Försök att multiplicera in dem. Alltså x plus b dividerat med 2a, multiplicera med x plus b, multiplicera med 2a, så får ni den här. Försök den. Negativ c a plus. Jag brukar skriva den här nu. 4a.
Och sen går jag lite högre här så att ni behöver inte krångla till det. Så. Och sen tar jag roten ur av båda. Roten ur av båda. Där. Och där. Så får jag den tar varandra. Så har jag x plus b dividerat med 2a är lika med. Jag gör om den där. Positiv, negativ, roten ur b upphöjt till 2. Dividerat med 4a minus c dividerat med a. Jag skulle göra faktiskt där också, men jag ser ingen vits just nu att jag gör det. Och då tar jag minus på den här b dividerat med 2a minus b dividerat med 2a. Så får jag den här x är lika med negativ b dividerat med 2a plus minus roten ur b upphöjt till 2, 4a minus c dividerat med a. Jag ska ta fram PQ-formeln då i bilden. Så ser ni den. Det här är PQ-formeln som ni har lärt er i matte 2a och matte 2b. Att den här första delen är symmetrilinje. Det passar här också att den första delen här är symmetrilinje. I en formelblad så ser ni den här. En annan format bara. Därför jag har inte brytt mig att förenkla den. Men den här som är viktigast just nu. Så om man svarar på den här frågan, linjen negativ b dividerat med 2a, den har vi fått, då är det sant svaret på det här. Jag har flyttat här de här nu. B, om vi multiplicerar en andragradsfunktion med en konstant så ändras inte symmetrilinjen. Ska vi väl försöka den? Titta på den. Jag tar bara en annan penna så att ni blir inte förvirrad. B nu då. Y är lika med. Om jag multiplicerar med konstant då. K säger jag. AX upphöjt till 2 plus BX plus C. Så har jag Y är lika med. AK X upphöjt till 2 plus BKX plus CK. Den där. Men om jag vill ha symmetrilinjen. Som om jag vill använda den här nu. Så har jag X är lika med. Den här måste jag också använda. Och den här måste jag också använda. Så har jag negativ BK. Därför jag har multiplicerat den. Det här är ett tal. Det här är också ett tal. Dividerar med 2. Multiplicerar med AK. Är lika med. Så ser ni att den här blir 1. Så går jag tillbaka till b dividerat med 2a. Och jag hoppas att det räcker att motivera på det sättet.